Sen har vi nästa aktie som är EQL Pharma. Det blir många här, ni blir tjatigt att lyssna på mig kanske. EQL Pharma här satt jag en tvåa förra gången och det var den 12 april. Kommer siffran den 22 augusti. Då sa jag att om den här stigande stödlinjen punkteras så är det risk för mer nedställ eftersom det såg ut som att aktien har börjat etablera sig under primärtrenden. Och sen ser vi att aktien har fått ett... eller det föregicks av ett dödskors och det dödskorset har inte tagits tillbaka. Sen har fått en punktering av den här stigande stödlinjen och nya lägre högsta, nya lägre lägsta. Om det nu fortsätter eller inte, det är svårt att säga. Jag satte förra gången faktiskt en tvåa, gjorde jag. Nu sätter jag en trea, neutral. Ser lite tecken på att eventuellt är så att det här kommer bli en lågpunkt här borta någonstans kring 8 kronor. Men det är alldeles för tidigt, tycker jag, att räkna med uppgång. Punkteras den mot 8 kronors nivån, då är det stor risk för fortsatta nedgångar.